Testet även när segret röstar han. Det är mörkt, jag kommer in på att lämna jag det fram. Jag bonden som jag sitter sig där jag fyller en otrolig lyslar. Han måste ställa på en halvmannen. Baba ner till tjärnchefen. Gör din bokpaket. Löven in där mannen. Hoppa jag vet tjär. Chill det fram. Satsen till små buja gälla kärsmannen. Kormone, bäke bäke doni chal. Tin trick nu. Dhapna salt. Enkile oshambal. Tirse dolce hazar. Kormone, kormone. Music.